Det luktar inte så mycket tror jag. Let Ava smell it. Vad vill Ava dricka? Can you hold this little? Du kan sätta det på Ava den want to sidan. smell surströmming? Vegan vill det har jag. Är du så hungrig? Har du tagit ut snabbt allting? Ja. Men när vi har mer smell syre. this, Ava? Jag vill ha. It's fish. Ska ni ha, sa du? No, why not? You don't want this one? You don't want this fish? No? Well, I'm gonna use your snaps first.